Jag föredrar att spela med Zlatan där framme för han är så pass stor. Och då kan man lägga bollarna på honom och sen gömma sig bakom honom lite grann i anfallsspelet och plocka upp spillrorna. Och så länge han också sätter alla straffar så har vi väldigt stor chans att vinna alla matcher vi spelar och då är det ju bra.